som han slår, och idag är det slut på kategorin, och ja. Ja, så ni inte vet, så ni tror att detta är bullshit, så är det Quint04 som vill ha ett Cube Masters om jag får 1, Ludde TNTs om jag får 2, Cheese Sandwich om jag får 3, Meckers om jag får 4, Rasmus Max om jag får 5 och Superjante om jag får 6. Så det är de 6, och jag ska gå in på random.org och generata. Det blir nummer 5. Alltså blir det Rasmus Max 12 vinner första kittet, och ja. Nu ska vi se, nästa kit generatar vi 4. Vem var det? Tror. Det var inte en Gullcraft, inte. Det var ZXZ Mickes. Så det var de 2 vinnarna, ZXZ Mickes och Rasmus Max. Ni får det bäst, och vi ses nästa video.